Hej, Mattias på tidningen Vego här. Jag står med Jenny Nickell, a.k.a. surtanten. Hej. Var är vi? Vi är i surfabriken. Mm. Det är här jag har min produktion av mjölksyrade grönsaker. Mm. Oh. Som är jättegoda och... Sluta. Du måste visa oss lite hur allt går till, för det här är typ superspännande. Ja. Vi går in i min beredningslokal. Ja. Och vi är i Malmö. Ja. Som du kanske hör på våra Malmö. Fester. Fast du låter likadant även när du är i Stockholm. Ja, det är ju sant. True. Okej, vad är det som händer här inne? Det är här som jag tillverkar mina grönsaker och jag bereder dem. Så jag får in ekologiska grönsaker och strimlar, saltar, kryddar, hackar, stampar ihop allting, trycker ner det i såna här tunnor. Mm. Och sen får de stå här och fermentera i lite olika, men typ 1-4 veckor. Ja. Och vad är fermenterade grönsaker? Jag kallar det för matlagning med mikroorganismer. Så det är helt enkelt all mat man kan bereda med hjälp av goda mikroorganismer. I det här fallet är det ju då grönsaker och mjölksyra bakterier som finns naturligt på grönsakerna. Mm. Och när man ger dem vissa förutsättningar så börjar de växa till och producera massa smakämnen och syra bland annat. Och det är det som gör att det är mjölksyrat. Cool. Och det har ingenting med mjölk att göra. Nej. De bara heter så. Hur länge har du kört surtanten? Jag är inne på mitt 5:e år. Oh, jäklar. Mm, tiden går fort. Ja. Mm. Hur är det? Hur är det att driva eget? Alltså det är sjukt roligt och sjukt frustrerande. För att man är ju själv med allt. Man är själv med alla beslut och det är jäkligt skönt. Speciellt när man har lite kontrollbehov. Men det kan också bli lite ensamt att vara själv med alla besluten. Att man har liksom ingen daglig person så, som man kan bolla med innan man... Nej. Ja. Jag tycker det är coolt att du gör allt som är här, allt som säljs i butikerna, har du rört med dina händer. Och inte bara en gång, många gånger. Ja. Det är väldigt mycket handarbete. Alltså det är ju mathantverk. Ja. Och det är ju jag tror inte många tänker på det. Nej, alltså jag tror att folk tror att det kommer från fabriker. Men det här är fabriken. Det är inte så mycket fabrik över det. Det är inte mycket maskiner liksom. Nej. Jag har en sån här grönsaksstrimlare. Du har också den legendariska pinnen där borta. Jag måste bara hämta den. Ja. Men den är på riktigt, ingen... Nej, den är på riktigt. Okay. Ja. Men okej, du måste berätta allt om det här. Det här är min surkålsstamp. Ja. Det här är en björk som jag högg i min morbrors skog och barkade av och sen lät den torka och sen har jag slipat den. Så det är den här som jag liksom, när jag har fyllt en stor balja med kål eller morötter eller vad det är, så står jag så här och stampar den. Det är skitbra träning för triceps kan jag säga. Vänta. Jäklar! Men det är jättekul. Ja, kan man göra på annat sätt eller det är bara så du alltså vill göra det? Det kan man säkert, men den är praktisk. Och sen när man trycker ner det i tunnorna så packar man lite extra så här liksom, så det får plats och det ligger. Men jag tänker när man gör själv så känns det som att man har lite under kontroll och sådär. Men hur blir det när man ska göra så här mycket på en gång? Vad är liksom svårigheterna? Jag tycker inte det är några svårigheter. Jag tycker det är jobbigare att göra det hemma faktiskt. För att det blir... man har ganska litet utrymme där, det blir kladdigt. Här kan jag liksom bara... Om det är någon tunna som skulle stå och läcka så bara spolar man av golvet. Ja. Så sånt här golv vill man ha hemma i köket. Man bara... Men hur är det? För nu står de här. Hur länge står de här inne? Alltså mellan 1-4 veckor. Beroende på vilken produkt det är. Vissa tar längre tid för det är mer socker i de grönsakerna. Ja. Så då får de stå ett tag till. Och sen åker de in i kylen? I kylrummet. Precis, och där står de och mognar så att konsistensen sätter sig och smakerna mognar liksom. Mm. Och sen när de ska ut i butik så tar jag in de här igen och så packar jag dem i små burkar. Okej. Okay. Så sätter man på locket och sen en liten etikett och sen skickar man ut dem. Just det, för du, vad heter det, inte så här konserverar eller sådana grejer, hettar upp och håller kvar? Pastöriserar inte, nej. De är helt råa så att alla bakterierna är vid liv liksom, när man köper dem. Hur är det? För att man, oftast kan man köpa pastöriserat, men då försvinner typ allt som är nyttigt. Allt som är nyttigt. Alltså det är fortfarande grönsaker är nyttigt och det är fortfarande gott. Men konsistensen framförallt tycker jag förändras väldigt mycket, att den blir väldigt mjuk. Och det uppskattar inte jag. Det är en smaksak. Mm. Jag tycker att det ska vara krispigt liksom. Jag tycker färgen förändras lite. Ja, den blir brun. Mm. Jag tycker vitkål ska vara vit, lite grönaktig. Men framförallt så dör bakterierna. Mm. Så är det hälsoeffekter man vill åt så ska man inte köpa pasteuriserad. Men vad kan man köpa dina grejer? De finns på massa butiker i främst i Skåne och sen någon i Växjö, Göteborg och så paradiset butikerna i Stockholm. Ja.
Och folk vill gå och kursa här hos dig. Ja. Det kan man. Ja. Hur får man reda på dem? Då följer man Surtanter på Instagram eller på Facebook. Så lägger jag upp när det kommer nya kursdatum. Och då får man ju lära sig allt om teorin bakom det, varför man gör på vissa sätt och varför det är hälsosamt och hur man kan servera det och så. Och sen så får man prova på att göra det och så ta med sin bok hem. Hur mycket äter du varje dag? Ja! Är det sant? Du har inte kattnat. Idag har jag ätit rödkål. Jag har liksom sparat en liten burk från i vintras när jag körde rödkålen här. Oh, har du någonting annat? Jo, du kan kanske ge tips till folk som vill starta eget. För att det är ju många som man hör. Som... Alltså, våga. Alltså, bara gör det. Ja. Testa. För att jag gick själv i så många år och tänkte så här, jag skulle vilja starta företag någon gång. Och visste inte riktigt vad. Och sen så kändes det som att ja, men nu har jag min grej här. Liksom, så nu bara gör jag det. Ja. Och sen, går det inte så går det inte. Alltså, då har man i alla fall provat. Ja. Så våga prova och sen ta hjälp av andra. Det finns ju folk som har gjort det innan liksom, och gått på lite nitar. Ja. Och sen tror jag också, som vi pratade om innan, att försöka och ändå vara ledig ibland. Ja. Det är svårt att stänga ner surfabriken i 2 veckor och bara hejdå, för då händer här ingenting. Då får inte kunderna sina burkar. Men ändå kanske försöka ta någon helg då och då när man bara, nu gör jag inte någonting som har med företaget att göra, för annars är det lätt att jobba alltid. Mm. Vad gör du när du är ledig? Då är jag i min trädgård och odlar och spelar musik och quizar och tränar. Jag gör så mycket. Allt blir perfekt liksom. Jag har mycket energi. Om man vill syra som du, då har du en bok. Yes, fermentera mat med gästmögel och bakterier. Och den finns ut i bokhandeln. Och sen kommer du med en bok i höst. Yes. Som är lite hemligt, inte jättehemlig, men vi kommer att berätta om den då också. Och vi kommer även lägga upp ett recept på hemsidan, så det måste ni testa. Så att det ligger en länk här i inlägget. Ja, jättekul att träffa dig. Detsamma. Ja.